Personcentrerad vård tycker jag är en nödvändighet hur vi ska arbeta framåt. Att involvera patienten, att se och lyssna på patienten. Vi måste ta tillvara personens kunskap. Det är ju en revolution. Om vi alla tillsammans i vården skulle arbeta personcentrerat så är det ju ett paradigmskifte. I slutändan så tjänar vi mycket på det på olika sätt. Genom att det blir en bättre och effektivare vård. För att inspirera och informera om personcentrerad vård bjöd Vårdförbundet in sina chefsmedlemmar att lyssna på professorer från GPCC, Centrum för personcentrerad vård vid Göteborgs universitet, och utvecklingsstrateger från Region Jönköping. Jag är här idag för att hämta inspiration och få lite nya tankar och idéer inför kommande utmaningar. Vad tycker du om att Vårdförbundet satsar på den här frågan? Ja, det är jätteviktigt. De är ju en oerhört viktig aktör i framtidens hälso- och sjukvård. Personcentrerad vård handlar om att patientens berättelse, behov och resurser står i centrum i varje vårdsituation. Detta är en omställning som vården behöver göra delvis av etiska skäl men också av ekonomiska. Vi ser idag ökade kostnader inom hälso- och sjukvården. Med personcentrerad vård kan samhällets resurser användas mer effektivt. Eftersom det visat sig att vårdtidens längd på sjukhus blir kortare när patienter är delaktiga. De känner sig tryggare och medicinska komplikationer minskar. Det är faktiskt ganska allvarligt. Som ni ser här så har kostnaderna för hälso- och sjukvården i de fem största ekonomierna i Europa ökat med 27% mellan 2005 till 2010. Vi har ju en studie visat att vi halverade vårdtidens längd inför höftfraktur. Till exempel en kvinna, kom ihåg, i 85-årsåldern. Då ställer vi alltid inledningsvis frågan, vad skulle du själv vilja göra om inte detta hade hänt? Ja, jag har ju min kolonilott och där är jag alltid på våren och gör i ordning min trädgård och sådär. Men det vet jag ju att jag inte kan nu när det här har hänt. Så kom vi överens. Vi tror att du kan mycket väl komma dit i vår. Och tillsammans så sätter vi upp det som mål och så ser vi. Att ha ett sådant mål mobilisera välja krafter. För man tror, och det är inte ovanligt i den åldern, att man faktiskt inte kommer hem. Men hon kom tillbaka och hon också kom till sin kolonilott. Det är viktigt att personen blir en del av sitt eget vårdteam och inte bara mottagare av vården. Idag kan relationen mellan vårdpersonal och patient vara obalanserad, vilket gör att vården inte tar vara på personens egen förmåga, omgivning, vilja och bakgrund. Inom sjukvården så har vi ibland en förmåga att liksom ta över lite. När man kommer in som patient så känner man sig kanske ofta lite i underläge. Men har man ett personcentrerat förhållningssätt så tar man tillvara mer på personen själv. För att personcentrerad vård ska fungera i praktiken kräver det att alla gör det samtidigt och med kontinuitet. Det fungerar på alla vårdenheter och alla nivåer. Vi har gjort en studie där vi utvärderade personcentrerad vård på vårdcentral. Man kan göra så att till exempel en sjuksköterska lyssnar initialt på berättelsen. Och sen följer då den läkaren eller sjuksköterskan eller dietist eller fysioterapeut, vad det nu kan vara, upp planen. Så man kan hjälpas åt på det sättet. Mot patienterna så företräder ju vi labb och röntgen. Och vi möter ju inte alltid patienten själva. Men det vi kan göra det är att vi känner att vi tar ett gemensamt ansvar för en gemensam patient. Och då tänker jag så här att vi sätter oss in i och förstår till exempel när en patient kommer till röntgen vad som är viktigt för den och ta reda på vad den har fått för information innan och vi kan förklara varför just den här undersökningen ska göras och vad som kommer att hända under undersökningen och lyssna in personen, vad den är rädd för eller vad den tänker och så vidare. Chefer och ledare i vården behöver driva vårdens omställning. Eftersom alla delar av vården är beroende av varandra måste alla i vården ställa om för att vi ska se effekt i form av minskade kostnader och bättre hälsa. Något som är en utmaning. Ett personcentrerat arbetssätt ställer krav på team och ledning genom att man behöver ett nytt tänk. Man behöver titta på sina förutsättningar för att få upp berättelserna på bordet, att börja titta på hur jobbar vi med partnerskap och hur hanterar vi dokumentationen. Hur får vi in e-hälsa på ett nytt sätt och så vidare. Jag tror det behöver byggas in i ledningsstrukturer så att man har strategier för personcentrering. Jag tycker det har varit en väldigt inspirerande dag.
både filosofiskt och praktiskt användbart med verktyg. Jag har blivit intresserad av personcentrerad vård idag därför att det tilltalar mig oerhört att vi ska utgå ifrån patienten, vad patienten vill, patientens plan, patientens mål. Inte vad vi som vårdpersonal, vad vi vill och tycker.